Här är en liten eh, projektyta i GitHub. Jag kör ihjäl med alla Litteraturbankens runor som har beskrivning i olika böcker. Då. Så det Titta på den här lilla kartan då. Vad det är, det är alltså att vi säger att hämta allting som finns beskrivet i Litteraturbanken. Som här är en runa. Och då får vi tillbaka de här böckerna. Så beskrivning om en runsten vid Drottningholm som kan tjäna kan jag markera så där. Och då är det en runa som fanns borta vid Drottningholmslott som är försvunnen. Men den är alltså kopplad så att den här boken hos Litteraturbanken har beskrivning om den det jag tror det är den enda runan som beskrivs i den boken. Tar vi en annan bok. Tar vi Färentuna häradsrullstenar. Så är det en bok från 1760 tror jag. Något sånt där. Och då är, vi kan se om vi har någon bättre bild. Här då. Då har vi den bilden idag. Och då har vi den bilden. Är det samma grej det här då? Den är det väl va? Så det är nummer 21. Så går vi in och tittar vad vi gör då. Det är alltså att vi har bilden. Vi har runan. Då har vi är Wikidata. Det där är Wikicommons. Och det här är på Litteraturbanken. Och då ser vi att det är på sidan 70 i den här boken som är samma som den boken. Upplands runskrifter. Nej, nu som är samma som den boken. Så går vi in och tittar här. Så är vi i Wikidata och i Wikidata har vi Q-nummer för allting. Så då har vi ett Q-nummer för Upplands runskrifter 1. Och det intressanta här är ju att här gjorde gubbarna, då, som var, jag gissar att man var raketforskare när man höll på med runor på 1700-talet. Så då gjorde de ett eget eh, numreringssystem. Och då kan vi titta då på J. Halldorf här. Så han kallar den. Vilken var det nu då? Det var den va? Så då kallar han den nummer 21. Ja, nu är jag lite lost. Nummer 22. Där har vi den. Eh, så det är nummer 21. Går vi och tittar vad man gör då på 1940-talet, eller där, så ger man massa pengar igen då till rymdforskarna. För det var väl det, det man hade att satsa pengar på. Och nu ska vi se här. Adelsö kyrka nummer två. Det ska vara nummer ett ska det vara här. Då har vi tryckt oss vidare. Det var jag som tittade fel. Där har vi den. Och där så står det faktiskt, så här har man då som en egen liten wiki-data. Så står det B276L331. Och det är alltså nummer i en annan bok. Bautil som är väldigt, väldigt känd. Då. Så här kopplar man då, så vi kan lägga på Bautil på den här. Och då har han 276, så jag kanske har Bautil här borta. 276. Durt, durt, durt. Eh, och det är en bok då från 1750 som jag, eh, är ett, ett referensverk då. 276. Minnet är långsamt. Och nu är vi uppe på den. Så då kopplar de sig mellan olika Eh, verk genom att ange unika nummer och det är det vi vill se då på alla objekt nu 2021. Så de har gjort tror jag, tusen runor här då. 277, där så där uppe är då den och då har ju de här killarna på 1940-gumman, eh, jag tror det var en kvinna som var med, och ritat om den här. Va? De tog samma bild. De brukar säga att den är baserad, de orkar väl inte åka ut till allting, kanske. Vad vet jag. Så den i Bautil, som är då ett klassiskt verk från 1750 av Göransson, Johan eller något sånt där, tror jag. Eh, och så var det massa gubbar. Den summeras här Ett använder vi fortfarande idag i Samnordisk. Och sen så har man då hittat på ett nytt... En app nu då som är väldigt otydlig tyvärr. Eh, där man då säger att man har samnordiskt U1 men har, man har ingen bra direkturl. Vilket jag tror är fel tänkt. För Jag skulle vilja se en direkturl hit som är snygg. Men även till de bilder de har. De har ju den bilden och här är en bugg. Men de har ju då här som en textsträng istället för en länk Så har de till 276 här. Så jag håller på att lägga in alla de här bilderna då. Så att man kan få upp dem. Mm. Eh, för då har man kopplingen mellan olika saker och ting. Va? Så då har vi dels böcker från 50 tal eller 1750 och de ligger uppe i Umeå som har ett bild-id. Sen har vi det som ligger hos Litteraturbanken och är skannat. Som då har gjorts så snyggt att där använder man då samma id som vi har idag. Och de blir typ ett Wikidata som pekar på andra auktoriteter. Och han, det här pekar de också på J. nummer 22. Och det var den vi hade här va. Där har vi nummer 22. Så det, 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 det är samma idé. Va? Det som har hänt nu då med ny teknik och digitalt museum och Alvin och alla de här. Det är att man har tappat den där känslan att man bör peka på varann när, när det blir elektroniskt. Den känslan som var självklar här för att vara så mycket objekt Så nu skickar man hellre oss textsträngar som jag har visat då ner till Europeana. Och så blir det bara en enda snömos av det hela. Där, och ingen förstår att det ska styras upp. Eller ingen har ork och säger, Jag vet inte vad det är. Det är väl ingen som använder det. Så är det. Så här, där är det ju helt fantastiskt nu vad vi kan göra med Wikicomos. Det som är felet i Wikicomos är att det inte är riktigt, riktigt, riktigt färdigt i, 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 i sitt utförande. Då. Så att... Eh, Själva sökmotorn sitter inte där i berg, men det kommer väl. Så det kan man... Det, det går då så att ställa det som heter Federated sökningar. Då. Så det jag gjorde när jag gjorde en karta här. Det är att jag ställde frågan mot Wikidata. Och så fick jag upp då, de länkar vi hade då, till andra ställen. Så tar vi det som finns i Gästrikland till exempel Och så är det 13 runor. Då ligger de här nere. Tar vi det som finns i 1760-talsboken här så är det lite Stockholmsrunor. Uppland har jag inte gjort färdigt än då. Den har vi där nere. Pekar på Skytteholm, Ekerö. Och här ser vi samma sak då. De pekar på Bautil som är den här gamla boken. De pekar på Hadorf som är nummer 19 där. Och så det är på sidan innan den vi hade förut, 21. Och så Periksskjöld. Så det är just det här tänket att man ska vara samma som har ju vi tappat. När vi har blivit elektroniskt i många olika databaser. Digitalt museum har ju sitt kulturnav där man kan lägga till samma sak, men det verkar inte vara någon som gör det. och Det är ingen som håller efter det. Eller det är väldigt, väldigt dåligt. Och sen så när vi skickar det till Europeana så har vi tappat det helt. Så det är ju tragedi. Mm. Och det man kan göra nu då, det är att man kan också göra en spark Och spark eller det här frågespråket som är då gjort för att köra över olika domäner. Du kan fråga domän 1, ban 2 och domän 3. Nu har vi fått 128, men vi väntar på att de ska dumpa nytt. De kör inte live än, det är alltså en beta. Så vad jag går in och gör här det är, hej, fråga Wikidata efter alla objekt som finns hos Evighetsruder. Och sen går du bort till wiki komma och säger hämta alla som avbildar något av de objekten vi hittade i Wikidata. Så här får vi, jag tror att vi har 2 tusen objekt. Då tar vi de 2 tusen objekten och kollar, finns det några bilder som avbildar det? Och det som vore snyggast här, det vore ju att då fanns en sparkle endpoint även då i Alvin, att det fanns en sparkle endpoint i eh, EVS-runor och så vidare. Så kunde vi hämta allting som avbildar de runor vi har hittat här. Va? Och här skulle man kunna då begränsa att man säger hämta alla bilder på runor som finns i Ekerö kommun. Hämta alla bilder som finns i boken hos Litteraturbanken. Hos Alvin. Där det finns det som... Vi har, början, vi har definierat en Epic nu. Då, att man vill börja söka i bilden. Då, så Man skulle vilja ha bilder där det finns A, B, C. Och hur de förhåller sig till varann i bilden. Det är en liten... Det blir väldigt mycket bilder på en runa, men man kanske skulle vilja ha framsida, baksida, speciella mönster. Och att i bilden kunde man då säga att de här runorna sitter ihop, eller det här korset, av den här typen. Skulle ju kunna gå att lägga till lika gärna. Va? Det är sånt som är spännande tycker jag. Jag tror jag gjorde en snygg grej då. Det tog jag Digitalt museum. Jag ska se om vi hittar Vasaskolan. Jag ska skriva sådär. Där. Här har vi herr Klingborg. Och herr Klingborg var då en lärare på Vasaskolan. Eh, Och då har vi en bild här på alla lärarna i Vasaskolan. Den här bilden tror jag ligger då i någon av de här... Digitalt museum här. Så den bilden ligger här. Och så finns det lite taffliga textsträngar. Då, som ingen förstår snart. Då. Vi förstår väl mindre och mindre efter varje år. Och så kommer de så här. Så här förstår vi inte vad det är. Här finns det ingen semantisk interoperabilitet. Däremot har vi gjort då, så att vi har lagt på strukturerad data. Har vi lagt alla gubbarna. Så det här går att hämta ut och med Jason och få reda på att den här personen är samma som. Och sen har vi då den här semantiska interoperabiliteten att vi säger att Karl Fredrik Widberg på Wiki Commons är samma som Karl Fredrik Widberg på Wikidata. Och här berättar vi då att han vad han har för olika grejer. Och har vi då tur så har Digitalt Museum gjort en auktoritet och då finns han i Kulturnav. Där. Så de, Digitalt museum har gjort rätt, men det, det håller inte. för Här, här kan vi se då att det är fyra länkar som finns till den personen. Och då är det Länsmuseet Gävleborg som då lyser upp. Och då kan vi då se att det är på de här fyra. Så här är det rätt gjort. Där är det rätt gjort. Hur många har de på loft left på här då? Så där hade jag lite, lite fel. Så, men det är frågan... Hersh, där ja! Så av då, alla de här gubbarna som vi har kopplat, så har de lyckats hitta fyra eller fem. Då. Och här skulle man ju då ha en roundtrip så att de förstår att eh, de här andra gubbarna som vi har här borta också är. Och här har vi även gjort då så att vi har, har lagt in de i bilden har vi pekat. Så här pekar vi på Vasaskolan. Här pekar vi på Robert Willem Hartman. Och så går vi bort och tittar på honom. Han är människa. Han är född. Här, här har vi det här fantastiska som börjar uppstå nu då, när folk gör ett annat fel. Då, det är att, eh, man skulle vilja veta vad de får sitt data ifrån. Här har vi från Svensk biografisk handbok. Eh, här har vi Libris då, som aldrig anger källor. Och så anger de år. Men, men betyd, Libris säger själva att de är auktoritet och inte behöver ha källor, vilket är helt galet. Och här har vi Alvin, samma sak. Då. Så de säger också att de har år. Men var har de fått den här ifrån? Ingen källa. Eh, och då betyder ju det att de har år. Men de kanske gick och tittade här och så tog de ut ett sämre värde. Och då sitter vi helt plötsligt att vi hämtar dels ifrån Svensk Biografisk handläggningsskott, för år, månad, dag. Sen har vi de som påstår sig vara auktoriteter. Som Libris då. Och säger då att eh, det är, han är för det här året. Men säger de det bara för att de inte trodde på 4 mars. Så vi sitter då lite mer som en slasktratt och samlar in från alla, men vi vet inte vilka vi ska lita på. Eh, Biografiskt som liksom, har Riksarkivet är ganska bra att hålla i handen. Men inte perfekt. Långt ifrån perfekt. De har textsträngar. Och nu säger de att de ska flytta det till eh, länkade data och begärt pengar, men det är väl liksom 20 år dit. Jag tror inte dagens uppsättning av människor klarar att driva en sån grej, för det är så svårt att kommunicera. verkar det som. Bara en sån här grej som säger Hägerby församling. Eh, när jag började med Wikidata då körde vi igenom alla församlingar och märkte upp dem. Så här har vi då att, att församlingen är ett objekt. Församlingen är ett objekt av Svenska kyrkan. Har en eh, Bild som oftast är kyrkan, då kan man ju fråga sig om det är församlingen. Men vi har inom administrativt område och det är dagens administrativa område. Eh, och det blev det 1952 då. Och så, vidare, och så vidare. Och vi har hur många medlemmar som är i ett distrikt och så vidare. Va? Och vi har även artiklar då, på flera språk i bästa fall. Och här har vi då Svenska kyrkans bild om det hela. Församlingskoden och här har vi typiskt sån här dålighet. Men nu syns det inte så bra här tror jag. Eh, men, men att församlingskoden kommer från SCB Regina. och De hade samma församlingskod som National, nationell arkivdatabas tror jag. Ja, det syns inte här. Men, men de har utvecklat och hittat på åt sitt håll. Jag ska vi se om det är... Häggeby Och här ser vi ju då att vi Också har, tar höjd för när församling blev distrikt och när den blev uppstod ifrån socknen. Och Det är väl fråga om det här är en bra modellering eller inte. va. Men eh, jag tycker den är bra. Eh, och socken är ju det som... Eh, det är kanske inte efterföljande för det blev ju att man delade kyrka och stat. Men det, det här funkar för våra behov i alla fall. va. Men här har vi ingen källa och här har vi på av uppdrag. Här har vi en källa. Va? och Det är då ett eget objekt som jag inte vet så mycket om. Eh, är och Det är så här man skulle jobba, då, att man är väldigt, väldigt tydlig. Och Sen kan man ju fråga sig om man kan lita på Lantmäteriet, att det här håller ihop. Då. Men här har man haft det dokument som bas och man har översatt det då till länkade data. Men här skulle man ju vilja att de levererar samma som. Så att det går bara att köra pang på. Va? Men så funkar det. och eh, Att börja markera vad som är vad i bilderna. Så det var ju det man gjorde då redan förr i tiden när man tittade på runor. Att nummer 17 här var samma som B240 i en bok som heter så var Samma som G nummer 19. Det är liksom självklart. Här har det blivit liksom någonstans... har det blivit, Jag vet inte hur de har tänkt. Om liksom man lägger upp bilder då behöver man inte ha någon bra beskrivning. Och då blir det sånt här då. Ja. Det här är rätt tänkt. Men det här är museerna som är anslutna till digitalt museum. De är så dåliga på det. Va? Och jag tror att det är lite fel tänkt här att man sitter och importerar... Nu vart det där. Jaha, det där kanske inte var sant. Här, här är någon avart. August Svedlund gissar jag. Här har man gjort en massa bra släktforskning. Men här står det searching, så han finns inte som en egen auktoritet. Så, tror jag, så illa är det tror jag. De har lite snurrat in sig i sig själva tror jag. Och det här som jag gjorde, det var gjorde jag för ett år sedan tror jag. Den här kopplingen. Och ingen går och hämtar. Så där är också också liksom en tragedi. att eh, Det som skulle kunna vara 10 rader kod. Och här pekar inte de heller tillbaka till oss, tror jag. Det är det som är ett annat problem. Nu tror jag att ibland är vi duktiga, för vi kan hämta ut det där. Så vi behöver inte ha hjälp av externa, men jag tror inte det funkar här. Så att digitalt museum kan man söka på här uppe då. Eller kan man det? Nej det kan man inte. Man kan ha filer som avbildar. Ja det går att ange, det, det finns ett id för digitalt museum här uppe då. Så att eh, Vi kan då se vilken. Där har vi den. Så, så det är 7844. Nu ska vi se. Här. Så det man gör då är att man är borta på Comus, alltså inte är Wikidata utan det är en kopia av det. Så om jag tar en, en bild på mig. Jag var nere och härjade i Bonn och träffar massa högur. Och då säger vi bilder som avbildar mig. Då är jag Q6328. Så kommer bilder på mig eftersom vi är i metadatan finns de här bilderna. Tar jag bort sådär, då får jag alla som avbildar någon. Säg, får jag göra så här, då får jag alla som har ett digitalt ID. Så. Så då kan vi säga att den bilden uppstod då genom att den pekar på ring, -Ling vanerus. Men den är samma som den bilden som finns här borta. Och då skulle man ju vilja att... Och det, felet här nu igen då. Det här är en container om jag fattar rätt. Så det, är, om det finns en baksida på den här bilden. Här har man ju gjort ett fantastiskt bra jobb. Så är det den man får upp då. Och då skulle man ju vilja att det här pekar tillbaka på Wikibase. Eller någonting, och att man hämtar om honom. Då, här vet man då om här Ling ingenting. Det här är en sökning och har jag har förstått deras primusystem rätt så ligger inte i kulturnav då. Medan går vi och tittar på det här borta så vet ju vi då att herr Ling är man född 1856. Och han har, till och med hans födelse grej här Ragnar Theodor Ling. Vi har hans grav, om det nu är ett på eh, Sankte Elins kyrkogård. Och här har vi graven och vi har koordinaten på graven också. Eh, vi har hans far till och med. Och bevisen för det, då, och bevisen för det är ju då två poster hos Riksarkivet. Det galna är ju att om nu här Ling här nu var så känns att han fick vara med i Svensk biografiskt lexikon, då vet vi vilka poster som finns hos Riksarkivet. Men det vet inte Riksarkivet själva för de kör textsträngar. Vad vi syskon, det är väl också folkräkningar. Och här står det att han är, han är inte med i Svenskt biografiskt lexikon. Då. Porträttarkivet har honom och det roliga med porträttarkivet är ju då att de har ju flera bilder på honom. Så de, ja, I det här fallet hade vi bara en. Men de skannar ju så en miljon bilder, så det kan ju ha hänt någonting här. va. Eh, ja, men här finns det ju massor. Va? Och då kan man... De i sin tur, de säger... Eh, det är väl de tre. Då. Så de säger då att det är samma som det kan man göra fritextsök. Nu är jag inte inloggad där, varför inte det? Eh. De säger då att flera bilder är samma som. Och fördelen med det är då att... Eh. Ja, då var jag inte inne där. Vänta, så ser jag. Puff. Eh. Då, då kan man då börja koppla ihop de här. Nu ska vi se, lägg till. Och så säger vi samma som. Har man flera bilder kan man ju göra learning på, på personer. Där. då säger vi att han är samma som den. Lägg till. Och det här, de är ju duktiga så de kör ju då jason och så vidare. Va? det var det fel. Samma person och så kan vi se att vi lägger till den också. Och då betyder det att då får vi den gubben, den gubben. Oftast är det ju samma, här som äldre då. Då är frågan om den här bildkvaliteten räcker för att skapa en maskin, modell för att, att förstå hur ansiktet är och så kan man börja känna igen den. Här är lite spännande. Nu har jag bara snackat kort med nya projektet Stadens ansikte. Eh, och jag vet att de måste ju hoppa i säng med Svenskt porträttarkiv för att få lite volym, tror jag. Nu tror jag det finns en hel del bilder med Riksarkivet, men frågan är ju hur bra ordning de har. De brukar inte imponera. Ja, Mycket om detta.